trappsmoken. Jag har inte så egentligen svår, men man måste veta vad man ska se efter. Så man får reda här, hörni. Och sikta först upp till denan. Och för ända upp så helt. Om ni ser vad min knylåna tar i så är det här. Det är bättre än ska man skada på. Så jag som sikta till det. För upp. Så att där är knylåna och kasta. Så kommer land. Pompa en gång. Pompa en gång till. Och landa på toppen.